En 17-årig flicka har avlidit efter att ha blivit knivhuggen på ett HVB-boende i Trollhättan. En 14-årig flicka är misstänkt för brottet. Hans Lippens, polisens presstalesman, sa till Sveriges Radio att den misstänkta flickan är överlämnad till sociala myndigheter. De barn och ungdomar som placeras på hem för vård och boende, HVB, är samhällets styrbarn. De har ofta våld och missbruk i familjen och psykisk ohälsa i journalen. De är oerhört utsatta, att våld vanligt på HVB, hem att bo på HVB, hem ska hjälpa dem att få livet på rätt köl. Men allt för ofta förekommer både våld och sexuella övergrepp på boendena. Förra sommaren beskrev vittnen i systematiska övergrepp på barn vid flera HVB-boenden i Malmö. Det handlade om gruppvåldtäkter av drogade flickor och nattpersonal som använde sin position för att tvinga till sig sex. Även på hem med utbildad och kompetent personal kan hotfulla situationer uppstå. Kriminella gäng har satt i system att leja allt yngre pojkar för att begå allt grövre brott, så unga att de inte kan straffas. Efter sommarens våg av skjutningar i Malmö omhändertog socialtjänsten, för att förhindra att de skulle bli mördare eller mördade, ungdomar som har psykisk sjukdom, trauma eller är kriminellt belastade kan bevisligen utgöra en fara för både andra boende och personalen. För 2 år sedan dödades en 22-årig kvinna av en boende på det HVB-hem där hon arbetade i Mölndal. Enligt IVO brister kommunernas socialtjänst i väsentliga delar när det gäller uppföljningen av placerade barn. En tredjedel av barnen har inte fått prata med socialtjänsten i enrum sedan de placerades, och hälften av barnen har inte fått sin vård omprövad varje halvår, som lagen kräver. Välfärdsentreprenörer gör stora pengar under flyktingvågen 2015-16 svällde HVB-branschen snabbt. Fler än 1300 HVB-hem startade enligt. Under en intensiv period öppnade så många som 50 nya boenden i veckan. HVB-branschen lockade entreprenörer som ville göra snabba och stora pengar. Bara under 2015 köpte kommunerna HVB-platser av privata företag för 4 miljarder kronor. Kontrollen brast, socialtjänsten gick på knäna för att placera alla ensamkommande och han helt enkelt inte med. Men det är bara en del förklaring, enligt IVO. Bristande uppföljningar var vanligt förekommande även innan denna period. Det verkar vara ett systemfel, omhändertagna barn har länge blivit styrmoderligt behandlade av välfärdsstaten. År 2011 fick barn som hade vanvårdats i fosterhem mellan år 1920 och 1980 en ursäkt från staten. Läs också fotnot i tv-spelaren, ovan visas senaste avsnittet av ledarredaktionens tv-program Ledarsnack. Denna gång gästar Gunnar Wetterberg för ett samtal om skogen, förändring och tillväxt. Thank you.